att slå sig fram på den. Det kanske tar ett tag att bli riktigt, riktigt bra där. Men han har börjat ta alla stegen. Han fick känna på det lite i fjol redan och har varit med lite i år också. Det kommer bli en riktigt stor målvakt i framtiden. Linus Ullmark kom till match med bäst räddningsstatistik i SHL. 93,82%. Dessutom har han varit lite extra bra mot just AIK med bara ett insläppt mål på de två tidigare mötena. Och till en början var det också här AIK mot Ullmark när Modo tillbringade alldeles för mycket tid i utvisningsbåset. Men trots det så var det gästerna som tog ledningen i matchen och kolla passen från Kyle Kamiski. Jonas Lehtivuori med den äran på bortre stolpen. Men AIK kvitterade nästan omgående. Oskar Ahlström med skottet och ett ingripande som Ullmark säkerligen var missnöjd med. Rättvist sett i matchbilden. Matchtempot höjdes i andra perioden, men trots fina chanser så lät målen vänta på sig. Lite oskärpa i avsluten bidrog tillsammans med fint målvaktsspel från båda målvakterna. Där Daniel Larsson vaktade hemmakassen. Sen en omtalad situation i tredje. Titta till höger i bild där Peter Öberg gick ner för räkning efter en kollision med Patrik Blomdahl. Det hela resulterade i 2 minuter för knätackling för Öberg. Och i det efterföljande powerplay-spelet så tog hemmalaget ledningen. Viktor Ahlström med styrningen. Modo som vunnit de 2 tidigare mötena under säsongen inledde jakten på kvittering. Och i bräschen gick Mattias Ritola som var riktigt nära här. På returen. Ligger pucken fri och var är pucken? Är utanför. Strax därefter revansch för Ritola och vi hade 2-2. Förlängning följde och där var det hemmalaget som skapade det mesta och också avgjorde. Esa Pirnes matchvinnare för AIK som knep extra poängen. För Ullmarks del innebar det 3 insläppta på 36 skott, en liten försämring i räddningsprocenten.